varmt välkomna hit. Vi har ett seminarium nu som kommer att sträcka sig ungefär till 9:15 i. Så får vi se om det blir ett plötsligt slut eller om vi är klar. Det är ingen liten fråga vi ska hantera idag, utan den handlar om: har ett svenskt transportsystem ett egenvärde? Ja, hur många underfrågor finns inte på den? Vi har en mycket, mycket namnkunnig panel som ska guida oss igenom det här från lite olika perspektiv. Jag välkomnar upp på scen i nämnd ordning här Lasse Lindgren, förbundsordförande i Svenska Transportarbetarförbundet. Vi har Tommy Pilarp, du är jurist i Transportindustriförbundet. Och vi välkomnar också Lena Asplund, sitter i skatteutskottet för Moderaterna. Jan Kihlström, vd Green Cargo, välkommen. Och Sveriges åkeriföretags vd Rickard Gege. Ah, ja. Fan, du är välkommen här. Ni är riktigt bredaxlade här, så vi får se om du får plats. Ja, Lasse, jag börjar med dig med den lilla frågan. Har ett svenskt transportsystem ett egenvärde? Absolut. Det råder ingen som helst tvekan om den saken. Åkerinäringen i Sverige är oerhört viktig, inte bara i Sverige, utan att man har väl fungerande transportsystem i ett modernt samhälle är en förutsättning för just ett modernt samhälle. En förutsättning för handel, förutsättning för att man ska få tillväxt. Så därför så har kanske speciellt ett land som Sverige med långa avstånd har naturligtvis en transportindustri ett egenvärde som vi ska arbeta hårt på för att vi ska kunna behålla och utveckla. Och där ser vi också hur viktigt det är att transportindustrin går i bräschen för sådana saker som klimatförändringen och tar de här frågorna på allvar. Samtidigt som man levererar goda lösningar till industrin. Mm. Så visst, vi har ett egenvärde, definitivt. Mm. Tommy, du representerar ju mycket av speditionsvärlden. Och vi vet ju att efter vi gick med i EU 94 så var det ju i stort sett den svenska speditionen till en stor del utländsk. Jag ställer samma fråga till dig. Har ett svenskt transportsystem ett egenvärde med så stor ägande av utländska speditörer i Sverige? Ah, du vill att du försöker vinkla till frågan lite där, Ulrik. Jaså. Men jag tänkte inte riktigt gå in i den fällan. Utan jag tänkte väl säga så att jag tycker att frågan är lite felställd. Jag skulle väl egentligen vilja ställa frågan: är det du som ställer frågorna? Ja, okay. Exakt. Eller inte. Jag är jurist. Vad jag egentligen skulle säga, det är väl att vi egentligen ska ställa oss frågan: hur kan vi stärka den svenska transportnäringen på en global marknad? Vi har, som du själv säger, gått med i EU för 20 år sedan. Vi lever i en annan värld. Det råder fri rörlighet, det råder fri konkurrens. Det är inte olagligt att erbjuda en tjänst i ett lägre pris än konkurrenten, så länge man håller sig till givna lagar och regler. Så hur kan vi då stärka den svenska transportnäringen? Det är den frågan jag skulle vilja ställa mig. Jag skulle också vilja säga där att är det som så att vi ställer oss frågan: har ett svenskt transportvärde, ett transportsystem ett eget värde? Så ja, vi är på en lastbilsmässa, men frågan var inte: har ett svenskt vägtransport systemet egenvärde, utan vägtransporter eller transporter. Då ska jag säga så att det finns ju ganska många människor idag som väljer att flyga med Ryanair istället för SAS. Flyger man Ryanair till Spanien, då har man onekligen valt att flyga med en aktör som inte då ägs av ett svenskt bolag. Man flyger inte med SAS, man väljer en annan produkt. Man vet att man får någonting med lägre kvalitet, men man är beredd att göra det för ett lägre pris. Hur stärker då SAS sin ställning där på den marknaden? Ja, genom att försöka erbjuda någonting extra för att få människor att flyga med SAS. Vi inom transportnäringen, nu när vi pratar godstransporter, när vi pratar iväg, vi måste hitta exakt samma lösningar. Hur får vi då kunderna, transportköparna, men även konsumenterna att välja den här produkten? Hur får vi dem att se ett egenvärde i det? Den frågan skulle jag vilja ställa. Lena, finns det någon nytta med en svensk transportnäring? Nu var ju Tommy lite snabb här, för han säger att ville skilja också på väg. Och vi har ju Green Cargo här, så att det handlar ju om ett svenskt transportsystem, inte bara väg. Men vi ser att det är ju hela kedjan vi pratar om, där en stor ingrediens av lastbilar på svenska vägar kanske är svenska av den anledningen att vi är i Sverige. Nu får du svara på frågan. Ja, men det är klart att transportnäringen är väldigt viktig för Sverige. Och vi får inte glömma att de flesta transporter är ju väldigt korta. Och de kan man ju inte köra på järnväg. Det finns ingen järnväg ute i skogen. Jag kommer från Västernorrland, det är ett stort skogslän.
utan lastbilstransporter så skulle ju inte vi få ner virket. Vi kan ju inte börja flotta igen. Det fungerar liksom inte så idag. Så det är klart att det har. Men då gäller det att transportnäringen får schyssta villkor också. Och det är vi politiker som ser till att man får schyssta villkor. Vi får inte överbeskatta näringen. Vi får inte komma med tokiga lagregler, utan tvärtom. Vi ska se till att vi får tyngre fordon som släpper ut mindre. Vi ska inte gå ner på 18 meters fordon som vissa partier vill och sånt här. Utan vi måste se till att transportnäringen har schyssta villkor och att man sköter sig. Sen lever vi som sagt på en global marknad, men det vill vi göra, för svenska åkeriföretag vill väl köra ner i Europa också. Det är ju rätt viktigt. Vi får ju liksom inte bara titta på att andra kommer hit, utan vi kör ju väldigt mycket transporter ner i Europa också. Det vill vi väl fortsätta med. Jan, du representerar ju ett stort järnvägsföretag. Och vad jag skulle vilja påstå är att ni är en enormt stor köpare av lastbilstransporter. Har vi ett existensberättigande, en stor svensk transportnäring där vi är varandras kunder? Ja, alltså vi köper naturligtvis en hel del transporter. För det första måste jag säga att jag tycker det är väldigt kul att bjuda in Green Cargo på den här lastbilsorienterade mässan. Det är kul. Jag skulle bara vilja försöka att... kanske anlägga, ja, egentligen svara på det, lite grann av det du frågar nu, men även den första frågan. Och jag tror att det är viktigt här att inte prata om att det ska vara svenskt eller inte svenskt, i form av att man tror att det ska vara svenskar som ska köra alltid. Det handlar precis som Lena sa, vi ska ha schyssta villkor i den här branschen. Jag tycker inte om när det inte blir jämspelda villkor, både mellan vilka som sitter i lastbilshytt eller ja, ett fartyg eller vad det må vara. Eller också mellan de olika transportslagen. Så det är det handlar om. Se till att det blir samma villkor så kommer det här bli bra. Jag skulle också vilja säga en sak till. Att jag satt och pratade med en av våra klimatauktoriteter på vägen upp hit, Johan Kylenstierna. Och det intressanta tycker jag med hela klimatdiskussionen har blivit att det handlar inte om att minska transporter. Alltså vi inom hela, ska vi säga, hela den industrialiserade världen behöver mycket transporter. De kommer att öka. Det handlar om att göra dem klimatsmarta. Och det kan man göra på massa olika sätt. Rickard. Ja, du är ju lite part i målet här som vd i en branschorganisation just för åkeriföretagare som finns i Sverige. Har vi något existensberättigande i Sverige? I högsta grad och på alla möjliga sätt. Ja, men bara titta omkring oss här nu, var vi befinner oss i den här vackra miljön med Fair Transport och så. Självklart har den ett existensberättigande, och egentligen så alla faktorer nämns här. Alltså det är en helhetssyn som krävs, och det är därför jag tror att vi har... att vi är partsgemensamma här. Transportnäringen, transportsystemen behövs och hänger ihop. Vi är varandras största kunder och ska inte konkurrera ur det perspektivet. Men problemet är självklart lika villkor. Det är ju en grundförutsättning. Det köper alla. Varenda politiker, varenda myndighetsperson håller med om det. Men det vi saknar är ju uppföljningen. Vi saknar uppföljningen både vad gäller upphandlingen. Vi saknar uppföljningen när det gäller våra kontroller på väg också. Och vilket smittar av sig i kontrollsystem eller i transportsystemet i stort. Och det tycker jag är ett problem faktiskt, att vi har en så pass dålig uppföljning som vi har i Sverige. Ja på frågan. Vi hör ju ofta i debatten att kilometerskatt, och Lasse rättade mig lite här i inledningen innan vi började här, att det heter inte kilometerskatt i det han representerar, det heter vägslitageavgifter. Och vi kom fram till att det är en, ja, någon typ av avgift kopplat till avstånd i relation till transport. Förstår ni vad jag menar då? Kilometerskatt i olika förpackning. Det finns ju lite teorier om att kilometerskatt ska komma till rätta med en hel del saker. Bland annat konkurrenssituationen, bland annat att människor inte kommer och bor på våra vägar och aldrig återvänder sina hemländer. Lasse, en vägslitageavgift. Om vi tänker att fjärrtrafiken är ungefär en fjärdedel av åkerinäringen i Sverige. På vilket sätt skulle man se, och det är kanske den som är mest konkurrensutsatt. På vilket sätt skulle då en vägslitageavgift på sopbilar och grusbilar... rätta till konkurrensen från utländska åkare? Poängen med att använda begreppet vägslitageavgift är just att det är en avgift. Därmed kan man också differentiera den. Det innebär att man kan ha olika, vissa sektorer behöver inte ha någon avgift överhuvudtaget.
skogsindustrin är en sån där, alltså där man inte alls har den konkurrensen ute på skogsvägen eller man har den typen av transporter. Det du tar som ett exempel är något annat. Men alla ni som har åkt ner här till Jönköping, ni har väl märkt alltså hur dåliga vägar vi har. Alltså, och vägslitageavgift menar vi på att den ska GPS-baserad vägslitageavgift som gör att man får en likadan betalningsmassa både om man är en utländsk åkare eller om man är en svensk åkare. Jag brukar också alltid inleda och säga att vi har inte heller några problem från vår sida att möta konkurrens från utländska operatörer och från utländska chaufförer. Men en gång det ska vara på lika villkor, det som andra också sagt här i panelen. Vägslitageavgiften är just en sån där sak som skulle kunna utjämna konkurrensförhållanden. Idag vet vi att man har en vignettsystem som svenska åkare också betalar, va? Plus det andra. Och ofta så är det så att det är inte alla som är jättenoga med att betala vignettsystemen. Vi pratar också om ett beställaransvar där vi menar att speditörerna ska ha ett ansvar för att se till att det här betals. Faktiskt betals. När man pratar med polisen så frågar ofta att vad är den vanligaste orsaken varför stoppa utländska transportörer? Det är för man inte har betalt den vignetten som finns idag. Och det är 7 euro om dagen. Och skulle någon stackars polis ta dem, så är det ingen åklagare som skulle stämma för 7 euro om dagen. Tror inte det. Men en GPS-baserad vägslitageavgift för låt säga långväga transporter, fjärrtransporter. Det tror vi skulle kunna vara en del. Det är inte hela lösningen på det här problemet. Det är en del av en lösning. För det här måste man till ett helt paket hur man ska hantera det. Tommy, är det inte så att vi idag egentligen betalar en avståndsbaserad kostnad i form av energi och koldioxidskatt kopplat till det bränslet? Hur ser du på att man skulle göra den avståndsbaserat? Ett avstånd kan du inte effektivisera. Alltså då måste vi flytta Jönköping närmare Stockholm. Då har vi effektiviserat avstånd, men det blir lite svårare. Hur ställer du dig till en kilometerskatt som en del av att jämna ut konkurrensen till lika villkor på en global marknad i Europa? Ja, jag kan ju tycka, alltså, i Frankrike så pratar man om den här ekotaxen. Nu har man skjutit på den och det sista jag hörde var att den skulle genomföras eventuellt 1 januari 2015. Men det är precis ett sådant system som Lasse säger. GPS-baserat och även då en avgift som jag tror att den ligger i genomsnitt på 0,13 cent per kilometer. Så att beroende på hur långt man åker, desto mer får man betala. Men framförallt tror jag det är viktigt att om vi nu genomför en kilometerskatt, jag har inte sagt att vi ska göra det, men om vi nu gör det, så en av förutsättningarna är precis som Lasse säger, att det måste ske på lika villkor, det vill säga man kan inte ha någon form av diskriminerande åtgärder här. I den här fallet så är jag rädd för att den diskriminerande åtgärden tyvärr skulle drabba den svenska åkerinäringen, därför att vi ser redan idag på hur det sker med trängselskatten i Stockholm och Göteborg. Politikerna väljer av olika anledningar att inte då ta ut den här trängselskatten för ett utländskt fordon. Och om det skulle bli samma effekt här, det vill säga att en kilometerskatt eller en vägslitageavgift GPS-baserad bara drabbar en svensk åkeri, ja då har vi kanske inte uppfyllt det syftet. Så att, och där kommer vi in på kontrollen naturligtvis. Man måste kontrollera de här GPS-mottagarna. Men den viktigaste aspekten här är att det måste ske över hela vägen. Sen i nästa fråga som är ganska intressant, det är vägslitageavgift. Menar vi då på, alltså vi måste skilja på orden avgift och skatt. Avgift, då går ju så att säga pengarna till där man har tagit dem ifrån. Så en vägslitageavgift, då kan man så att säga öronmärka pengarna till underhållet av de här vägarna som Lasse helt korrekt påpekade inte är säkert bra. En skatt som trängselskatten i Stockholm och Göteborg, då försvinner pengarna någon annanstans. Vi har redan här sett, jag passar den bollen vidare till Lena, men vi har redan här sett alldeles nyligen några politiska partier som då har gått ut och sagt att den här vägslitageavgiften ska gå till ett underhåll av järnvägen. Ja, men då löser vi inte problemet med vägarna i så fall. Men det viktigaste här är om vi inför den ska gälla för allihopa ett system baserat på GPS-tracking där vi då mäter antal kilometer, tror jag skulle vara det enklaste helt enkelt. Du, Lena, jag vet att du är en aktiv motståndare just mot kilometerskatt, men jag vill vinkla frågan lite så här. Om det nu är så att vi har höga energi- och koldioxidskatter för de som tankar i Sverige som är då kopplade till en förbrukning du kan effektivisera, är egentligen inte problemet att de utländska bilarna inte tankar i Sverige? Och det är ett problem, men det är ett stort problem som vi har lite svårt att komma åt. Men jag vill säga vad Transport säger. Det han säger är att oj, jag har jätteont i tanden, jag går till tandläkaren och så drar han ut lilltån. Inte för tusan fick du mindre ont i tanden för det. Och det är ju det som kilometerskatten kommer vara. För att den kommer inte komma till rätta med de här problemen som finns idag. Utan det den kommer göra är att lägga en skatt på vårt avlånga land på avstånd.
Och inte ska vi tro att åkerinäringen kan ta de här kostnaderna. Nej, då höver man över dem någon annanstans. Mjölken blir dyrare. Sveriges konkurrenskraft när det gäller skogsvaror blir sämre. Så det fungerar inte så. Det är en fruktansvärt enkel lösning. Och ska man ha den GPS-baserad, då kostar den mycket. Då får man inte in de här 4 miljarderna som vissa partier då vill lägga på järnväg. Nu lägger alliansregeringen historiskt mycket pengar på infrastruktur i framtiden, 525 miljarder. Och att undanta vissa branscher, tror jag att det kommer bli problem där i EU, för då måste vi ha statsstödsgodkännande. Hur gör vi på alla privata vägar? Ska staten ta in skatt när man kör på en privat väg? Nej, det måste finnas bättre sätt att gå. Och det är ju se till att hjälpa till med forskning så vi får klimatsmarta lastbilar istället. Jag hörde Mercedes avtäckte en gaslastbil här igår. Mm. Det här är ju rätt väg. Tyngre vägar, ST-fordon, ett fordon. Det är så vi måste jobba istället. Istället för att beskatta en hårt redan... Det finns inga, det vet ju alla att avansen i åkeriföretagen, ni tjänar inte speciellt mycket pengar. Och skogsindustrin slåss ju med konkurrens ifrån andra länder som inte är speciellt klimatsmarta. Så ska vi vara klimatsmart i Sverige måste vi gå en annan väg. Jan? Ja, jag frestas ju att gå lite polemik här med den moderata riksdagsledamoten. Men jag kan ju säga okay. Så här att inte egentligen är det här med kilometer. Vi driver inte frågan att det ska vara en vägslitageavgift från järnvägsföretagens sida. Inte från branschföreningen heller. Och personligen så tror jag det att, och jag tycker det var bra att du tog upp det. Det här är också en fråga om de stora svenska företagen, exportföretagen som idag har väldiga problem. Både stål och skog har ganska stora problem att tjäna några pengar. Lägger man på det här så är jag lite rädd för att de kommer få det sämre och då kommer det bli sämre för oss alla. Annars klart ligger det nära till hands att eftersom vi kör 90% på järnväg. Man skulle kunna tänka sig att en sån här avgift skulle föra över en del gods på järnvägen. Men jag tror att det kan vara som att pinka i byxan lite grann. Det är varmt ett tag och sen så får man problem lite längre fram. Så jag tror egentligen inte på det här. Däremot så finns det en hel del, nu pratar du om väldigt många åtgärder för att göra bättre lösningar för klimatet med lastbilar. Ja, det där har vi hört väldigt mycket. Det är ganska långsiktiga projekt, det kommer att ta lång tid. Det absolut snabbaste sättet är att faktiskt se till att det blir effektivare och lösa med att köra det här på järnväg. Mycket av godset går idag med långa, långa sträckor med lastbil. Man kan hitta kombilösningar som är mycket, mycket bättre för klimatet, men då krävs det lite andra styrmedel och det tycker jag inte riktigt, vi får inte till det då. Så det är mycket, mycket snabbare än att prata om gaslastbilar, med all respekt för det. Rickard? Nej, alltså jag känner mig, eller vi är ju skeptiska till en kilometerskatt. Dels marknaden har ju redan betalt för det en gång. Den har ju redan kommit en gång. Och sen så tror jag inte på vare sig skattens eller nya kontrollsystems saliggörande verkan på något sätt. Jag tror inte man ska ha en övertro på det. Vi har redan idag, avsikterna är goda. Framkomlighet, trafiksäkerhet, miljö, konkurrensneutralitet, jättebra. Men vi har redan ett väldigt omfattande regelverk som är redan ganska tungt att hantera både för företagen och för staten. Få dem att fungera först. Men som branschorganisation och expertorganisation så vill vi vara så pass seriösa att vi ska givetvis, om ett sådant förslag skulle komma, titta på det. Vilka konsekvenser får det för vår näring då? Vad får det för konsekvenser för transportnäringen? Det kommer vi titta närmare på, men vi är väldigt skeptiska idag. En annan del av åkerinäringens utmaning, det är ju... En konkurrenssituation där vi har helt olika förutsättningar. Och Lasse, du är en gammal utrikeschaufför av rang. Cabotage i sig är ju egentligen inte ett problem, säger jag och påstår att cabotage är en försvinnande liten del på en marknad. Det som är otydligt det är ju när de har bytt skepnad och faktiskt inte omfattas av cabotageregler längre och blir kvar. Precis som när du körde, det är inte så bara att vara i ett annat land utan nödvändiga tillstånd att köra och försöka gömma sig under cabotagereglerna. Vad säger du om jag påstår att cabotage, det kan vi komma till rätta med ganska lätt? Lycka till. Nej, men alltså, första gången man hörde ordet cabotage, då trodde jag nästan det var en fransk löksoppa. Alltså. Men det ordet hade man ju liksom inte riktigt lärt sig. Va? Men jag körde lastbil utomlands, precis som du säger. Och det är klart, jag såg ju naturligtvis att
Det var ju inte riktigt optimalt att jag skulle köra tom från en ort till en annan för att lasta hem när jag kunde ta gods med mig. Och därför brukar jag säga att ja, det är klart om det kommer hit utländska transportörer och man låser på ett ställe, så menar jag på att man kan göra en cabotageresa, en inrikesresa, och sen ska man ut. Och då är det ju så här, va, att bara för att kommer en chaufför från ett annat landkörande, så diglar han ju inte runt här och bestämmer sig för att köra in och fråga om de har ett paket här eller ett paket där. Nej, han har en helt stor organisation bakom sig. En stor speditionsorganisation bakom sig som bestämmer var de ska köra någonstans. Det är inte så att chauffören själv sitter och hittar på det. Och då menar jag på det här beställaransvaret, så skulle man kunna ha det med att det är speditören som har ansvaret för att det blir en resa. Sen får man organisera det därefter. Om jag lossar i Kristianstad och sen jag ska lasta ut igen i Karlskrona, så där kan man ordna en resa eller Karlstad eller vad man nu vill. Va? Så jag menar på direkt med en sån resa. Sen är det ju inte det som är det stora bekymmer egentligen, för det är ju den illegala inrikestrafiken som vi benämner det. Nämligen när man struntar i att åka ut helt enkelt. Och det har vi sett tusentals och ökat tusentals exempel på. Straffsatserna för att bryta mot det är alldeles för lite. Det finns inte en åklagare som lägger ner 3-4 veckors arbete för en straffsats på 20 000 kronor. Nu har man ju sagt att man ska höja upp det till 40. Det duger inte det heller. Enligt min uppfattning skulle det vara mycket, mycket högre. För vad händer egentligen? Jo, man förstör marknadsmöjligheterna för andra. Vi verkar på en fri marknad på lika villkor. Och när man då förstör de förutsättningarna, då ska man också straffas därefter. Då duger det inte att ha så låga straffsatser som vi har i Sverige. Och därför så blir det ju också så att det är jättesvårt att reda ut de här begreppen. Vi har ju försökt vid ett par tillfällen. Jag tror det var en finsk åkare som åkte fast uppe i norra delarna av landet. Va? I övrigt så har det ju inte varit speciellt lyckosamt. Och det gör ju också att både polis och åklagare avhåller sig från att göra detta. Därför så menar vi på att det måste ha ett beställaransvar. Där det är då den som organiserar transporten, alltså speditörerna, som har ansvaret för att det här sköts på ett lagligt sätt. Men då vill jag bara, en följdfråga då, Lasse. Är det inte så att vi egentligen vi gör det lite för krångligt för oss när vi fortsätter kalla det för cabotage när den har bytt skepnad? Vad jag är ute efter, det finns ju en kritisk punkt när den egentligen inte är en cabotagetransport längre. Vi pratar om 7 dagarna efter att han har lossat, att han har förbrukat sina 3 tillåtna cabotagetransporter. Att systemet i sig gör att efter de här 7 dagarna, vare sig han har kört de här cabotagetransporterna inte, så det finns ingen koppling till cabotaget längre, utan kanske straffsatserna på avsaknad av svenskt inrikestrafiktillstånd. Det är där vi ska jobba. Ja. Men vi blandar ihop det med cabotage. Gör vi oss inte själva en otjänst där? Alltså både och egentligen. För jag ser ju egentligen när de kommer in här och kör, och utgångspunkten är att det ska vara cabotage. Därför är det ju så att man, de flesta i alla fall normalt, va, bestämmer sig inte för att köra upp och stanna här 6 månader. Utan man kör upp och gör en resa fram och tillbaka. Och det är klart, jag kan förstå varför man har det, för att minimera tomkörningarna. Det är inte så säkert att det har blivit så heller, va? Det ska man ju komma ihåg, va? Men alltså, och sen kan man väl säga så här, när vi diskuterar cabotage och det reglerna kring det, va, så tror jag man ska lyfta blicken och säga så här, vad händer när vi inte har några cabotage-regler, när det är helt fritt? Och då får vi en helt annan situation, va? Och då blir det ju helt plötsligt lagligt, även om det jag kallar illegal inrikestrafik idag, va? Tommy, du har ju rykte om dig att vara förespråkare för fritt cabotage. Du anser att fritt cabotage sannolikt kommer, och att tolkningen och synen på vad en internationell transport är gör att cabotaget i sig inte är ett bekymmer i din värld. Har jag rätt när jag påstår det? Det kan jag nog säga att du har på alla punkter. Faktiskt. Och ska bara fixa den här lite grann. Jag kan väl säga så att mycket av de transporter som utförs idag av utländska chaufförer på svenska vägar det är varken cabotage eller olaga inrikesmässig trafik. Typexemplet är kombitrafiken. Det vill säga när godset har kommit med en järnvägscontainer upp till en kombiterminal. Innan du går vidare, jag vill inte att du ska bli jurist nu. Nej. Utan du ska förklara så vi förstår. Ja, då ska jag försöka förklara så att ni förstår. Godset kommer med en järnvägscontainer, så mycket förstår du. Ja, och det kommer då till en kombiterminal här söder om Jönköping. Så mycket, så långt du är med. Ja. Och så finns det här kombidirektivet som säger då att en anslutande eller avslutande vägtransport får ske i för att fysiskt flytta det där godset från kombiterminalen i Jönköping. Rätten att få utföra den här anslutande eller avslutande vägtransporten har en EU-aktör, alltså ett åkeri registrerat i ett medlemsland, inte medlemslandet, som uppfyller kraven på
som uppfyller villkoren och kraven för tillträde till den gemensamma marknaden. Det vill säga klartext har ett gemenskapstillstånd. Det finns heller ingen tre transports sju dagars regel här då, i kombidirektivet. För att tala ren svenska, har man då, är man då en åkeri från till exempel Polen som har ett gemenskapstillstånd, så får man lägga och dra de här transporterna som kommer till kombiterminalen. När man har lämnat av transporten så får man hämta upp en ny och dra den ner till kombiterminalen. Du får inte göra några cabotagetransporter, du får inte göra några rena inrikestransporter, men du får göra de här då. Och det här kan du liksom göra i 30 dagar. Och det är inte då, reglerna, det är inte så att man bryter mot cabotagebestämmelserna, utan i cabotageförordningen så står det klart och tydligt att de här transporterna som sker under kombidirektivet ska inte falla in under cabotageförordningens regler. Nej, det, men det tror jag är helt klart så. Men det vi, när jag pratar med polisen och sånt, så när vi tittar på det, en kombitransport ska ha hela sin dokumentation öppnad och använda och vara anmäld då som, och kunna upptäckas att det är just en kombitransport. Men de signaler jag får av polisen, så hittar man aldrig den dokumentationen. Då blir den ju olaglig. Både jag och nej, så att säga. Och det här håller jag med dig, för det här finns det luckor. Det finns luckor både i kombidirektivet och det finns en klar lucka även i cabotageförordningen. Det står bara att kontrollmakten ska ha tillgång till viss styrkande dokumentation. Det står inte när man ska ha tillgång till den här dokumentationen. Det står alltså inte uttryckligt i direktivet att man måste ha med sig de här styrkande dokumentationerna i förarhytten. Och jag har ju fört den här diskussionen med EU-kommissionen som säger att man anser att åkeriet ska kunna, eller speditören ska kunna visa upp den här styrkande dokumentationen inom rimlig tid. Vad nu det betyder. Lite otydligt. Lite otydligt. I de samtal som förs i Bryssel så har man då sagt, även om det inte står direkt i någon officiell dokumentation, som har sagt 2 till 3 dagar. Och det är klart, det här skapar ju då problem för polisen som då stoppar ett fordon. Så säger chauffören, jag kör en kombitransport. Jättebra, kan jag få se dokumentationen? Jag kommer komma in med den inom 2 till 3 dagar. Det är klart att här har vi ett problem. Det förstår jag, det förstår polisen. Och jag skulle älska att höra den här diskussionen på E4. Ja. Där då den här nya sanktionsreglerna som du säger, att bryter man mot cabotagebestämmelsen så ska det bli en sanktionsavgift på 40 000. Så blir han stoppad utanför Enköping på E4 av några poliser som ber att få in dokumentationen. Så säger han att nej, jag kör en kombitransport. Och då bryter han inte mot cabotagebestämmelsen. Och då ska ni inte behöva betala någon 40 000 sanktionsavgift. Men hur ska polisen kunna veta det? Här har ju vi ett problem. Och då kommer du in för du sa förut, släpp det här fritt. Vad är det EU-kommissionen har sagt för någonting? Ja, det sa de redan för 1,5 år sedan. Alltså, ta bort den här tretransportsbegränsningen. Gå ner från 7 dagar till 4 dagar. Kör en stenhård koll på kör- och vilotider istället. Så blir det lättare att kontrollera. För det här dokumentkravet, finns det inget krav på att du ska ha dokument i förhytten, så går det heller inte att fastställa vad det är för någon transport. Mm. Lena, vi har ju drivit hårt just det här krav på dokumentation, vilket Tommy slingrar sig runt. Och vi tycker ju faktiskt att den ska vara på plats i hytten. Det kan ju vara logiskt för att kunna avgöra just de här, än så länge Tommy, 3 cabotagetransporter och 7 dagar. Och vi kan ju tycka att det är ju just polisens omöjliga uppgift att om det ska komma in om ett par, 3 dagar. Det blir ju ingen bra poliskontroll av det. Lena, hur ligger vi till med den här och hur kraftfullt tror du det kommer att bli? Vi är lite bekymrade att det inte finns polisresurser nog att faktiskt genomföra de här kontrollerna. Och vi ser att i både Danmark och Norge har man fört till pengar från politiken till att verkligen få poliser som har möjlighet att göra de här. Nu vill vi ha raka, tydliga svar. Du ska få tydliga svar och inte massa juridik. Det är som jag sa innan, det är schyssta villkor det handlar om. Och det är därför regeringen tagit fram propositionen om sanktionsavgifter. Och det gäller det. Där ska man ju ha dokumentationen på papper eller i digital form i hytten. Annars kan du ju få sanktionsavgifter, och det är ju det som är bra med sanktionsavgifter, för det drabbar ju inte den enskilda chauffören utan företaget på 40 000. Och nu ligger en lagrådsremiss om klampning ute, och det som ska då beräknas till 1 mars 2015. Och finns inte det här då, om man inte betalar sina 40 000 i böter, då kan man klampa fast dem i ett dygn. Och jag tror att det här kommer vara väldigt, väldigt bra. För det är ingen som vill köpa en tjänst av det här företaget genom deras bil har blivit stående 24 timmar. För mycket är ju just in time och du ska komma fram och inte att du ska bli stående. Så det här kommer vara något bra. Sen polisen, så går vi tillbaka till polisen. Då byter jag fot. Jag är vice ordförande i polisstyrelsen hemma. Och polisen, rikspolisstyrelsen har ju inte velat ha klampning och det. Men polisen, trafikpolisen vill ha klampning, och det har de ju sagt när man pratar om. Ge oss det här verktyget så vi kan göra någonting, så vi kan låsa fast så att det händer någonting.
Och jag är övertygad om att när det här börjar verka, om man har låst fast några fordon eller om man har plockat nycklarna eller hur man gör, det är ju upp till polismannen att avgöra det. Det ska ju inte vi politiker sitta och bestämma, utan det klarar polismannen väl. Då tror jag att det kommer ta sig. Då kommer man inse att i Sverige kan man inte köra hur som helst. Det är ingen vilda väster när det gäller åkerinäringen. När är denna lagstiftning på plats? Ja, jag hoppas första då sanktionsavgiften är uttänkt, och 1 mars 2015 för klampningen. Jag ska säga om det här med klampning och att man ska kunna ta böter vid vägkanten. Det har jag motionerat om och jobbat med sedan 2007-2008 någon gång. Så att det här, jag är jätteglad att jag äntligen kommer någonting som man har jobbat för. Mm. Du Jan, eftersom du nu representerar järnvägen, du är alltså en del av den här otydliga kombitrafiken. Ja, det är också ett intressant sätt när du säger att jag representerar järnvägen. Jag representerar en operatör som okay. har största delen av sina transporter på järnväg. Jag är lite gammaldags, förlåt. Ja, lite grann. Man är ju många hos oss som säger fortfarande att jag är vid järnvägen och har varit vid järnvägen i 40 år. Jag tror vi måste tänka på ett annat sätt. Ja, vi är en del av detta, men jag kan bara konstatera att de olika typer av kombilösningar som vi försöker sätta på marknaden har extremt svårt att bli konkurrenskraftiga. Och det har naturligtvis att göra med att kostnadsnivån som ligger på marknaden är så låg. Och det beror, prisnivån ska jag säga, och det beror ju på att kostnaderna är så nedtryckta därför att villkoren för de som jobbar i branschen är helt olika. Det är det ena. Och det andra ska jag säga är att det är väldigt också, jag har ju spenderat ändå 8 år inom vägtransportsidan, varav 4 då nästan på ett riktigt åkeri, om man säger så. Inte speditörer bara, utan ett riktigt åkeri. Och tittar man på skillnaden i regleringar, skillnaden i vad gäller säkerhet, skillnaden i vad som krävs för att kunna köra en järnvägstransport jämfört med landsvägstransport, så är den väldigt stor och driver kostnader. Och lägger man då till då att lönenivåerna för många av de här åkerierna, chaufförerna på de åkerierna som köper de svenska vägarna, är så lågt pressade. Det kommer en ny undersökning som kom från Norge nu senast att medellönen ligger någonstans mellan 500 och 900 euro per månad. Det är klart att det blir svårt att få till kombilösningar då alltså. Så att ja, jag är en del av det. Men jag kan säga att vi försöker, men det är tufft. Mm. Rickard, det här med internationell transport och dess tolkning. Är vi unika, vi inom åkerisidan, som tycker att internationell transport inte är så egentligen komplicerat, utan det är om en bil med ett släpvagn eller en trailer och en fraktsedel som en CMR som korsar gränsen. Är vi för naiva och tror att det är så enkelt? Naiva tror jag absolut att vi kan vara. Jag tror heller inte att vi är så unika som vi alltid säger att vi är. Det är min grundinställning. Oklarheter finns det när det gäller det här regelverket, som i grunden är bra. Det ska ju minska tomkörningen, det är jättebra. Och det är alldeles uppenbart, Tommy, vi får ju samtal att vi inte riktigt delar tolkningarna kring vad som är vad. Så är det ju. Diskussionerna får ju fortsätta, va. Men det måste finnas ett regelverk. Om vi nu har det regelverk vi har, så måste det fungera. Det måste vara lätt att göra rätt och det måste vara attraktivt att följa det. Och sen kommer vi tillbaka till uppföljningen då. Att vi måste ha en kontrollapparat som avskräcker folk att vilja göra fel. Och det är där någonstans jag ser grundproblematiken i hela den här frågeställningen. Mm. Jag skulle vilja fråga publiken här. Är det någon som har någon fråga till någon i panelen? Säg ditt namn och sen till vem du frågar. Ja, Göteborg. Efter 40 timmars klampning, vad händer sen? Får de åka utan att betala? 24, vad händer sen? Ska jag svara? Ja. Det beror på att anser man att fordonet till exempel inte kördugligt eller andra saker, då kan åklagaren döma att fortsatt klampning. Men då krävs ett åklagarbeslut om det. Kan det vara gratis när han har stått 24 timmar? Förlåt? Det kan vara gratis. Står 24 timmar sen kan han... Nej, du måste betala mötena. Alltid? Ja, sköter du inte det, då blir ju fordonet omhändertaget. Det är samma sak som när man omhändertar annat som man inte har skött, ja. Ja, men det var bra. Jag tackar för svaret. Står det så? Fler frågor ja. Här. Där. Och i klampningslagrådet. Ja. Yes. Att man släpper Erik. Efter 24 timmar. Va? Vadå? Man släpper dem efter 24 nej, timmar. Nej, behövs det behov att det står så längre så kommer det komma, så får man gå till åklagaren. Det står om du läser. Jag läste den igår kväll. Ja, så om de stoppar en bil för att de är skyldiga 7 euro i skatt.
Men det är som Lasse säger också, att om åklagaren då inte gör någonting så, ja, så släpps den ju. Precis. Praktiken släpps. Ja, men vi har ju faktiskt, det här är ett samhälle med lagar, ordning och regler. Mm. Inte i den här branschen. Erik? Erik Willensson heter jag. Vi pratar mycket vackra ord om kontroller och alltihop. 24 timmar om dygnet är åkerierna igång. Och vi har en polis som kanske är ute 6-7 timmar på max. Mellan 7 och 3 på eftermiddagen. Alltså vi kan prata mycket om allting, men vi har ingen kontroller. Vi måste öka den, det måste komma ut mer resurser. Alltså polisen, jag pratar mycket med Västra Götaland. Ja, det är pappaledigheter och vad det är alltihop och det är utbildningar. Ni har en jätteväg att gå där. Det är inget man diskuterar alla andra saker, för vi har ingen polis som tar bilarna. Vi kan prata kombitransport och cabotage. Det är ingen som bryr sig om dem. Måste ta tag i detta. Får jag svara eller? Ja. Eller? Tommy först. Jag är faktiskt, ja, Lasse kanske då. Nej, nej. Tommy först sen Lasse. Jag är i rörande enig med dig. Och det är, jag får ju gång på gång höra att vi har för få trafikpoliser helt enkelt ute på vägarna. Hur ska vi då lösa det här? Ja, tittar man till exempel på Tyskland så har ju de en myndighet som bara gör såna här saker. Vi har andra människor som man skulle... Jag vet att nu kommer jag slänga ut en brandfackla här som kanske en del poliser om de står här kanske inte riktigt har samma åsikt. Men vi har till exempel Trafikverkets flygande inspektörer, vi har kustbevakning och tull. Man skulle kunna ge utökade polisiära befogenheter till andra aktörer att kunna utföra vissa kontroller för att få upp helt enkelt kontrollgraden. Men ja, vi måste göra någonting åt det. Lasse och sen Lena. Ja, så jag vill bara säga det att jag tycker faktiskt de poliser som är ute på vägarna, alltså, de gör ett bra arbete. Grejen är att de är för få, att de har för få resurser. Och de är i grund och botten poliser, det ska man inte komma ifrån. Och sen är det ju så fort man ska spela en fotbollsmatch i det här landet ska det ju dit en 300 man där och ta mycket tid på det, va. Så att det är klart att de har bristande resurser. Jag delar väl Tommys uppfattning. Man skulle kunna ge andra grupper polisiära befogenheter. Vi har ju trafikinspektörer och annat. Så att det handlar helt enkelt om resurser. Men jag vill säga klart tydligt, jag tycker de poliserna som finns gör ett bra arbete. Sen att de är lite väl petiga ibland. Och speciellt chaufförerna när man glömt att ställa om en knappjävel. Det skulle man ju diskutera lite. Mm. Lena? Jag håller med dig till viss del. Och det är ju att vi har kommit mycket nya poliser. Det är unga poliser. De är mammalediga, de är pappalediga. Jag ser hur det är i mitt län. Och då är det brist på poliser. Men förhoppningsvis säger jag... Jag tror att det kommer bli värre ett tag nu när man gör omorganisationen. Mm. Men förhoppningsvis så är ju att det blir bättre sen när man får en polismyndighet. Man får mindre byråkrati och mer verkstad för polisen. Det är ju det som vi hoppas att det blir. Och sen så har ju tullen. Tullen kommer ju också för att kunna klampa fordon och hantera den här biten. Rickard, du vill också säga någonting? Ja, det var jag. Ja. Ja. Temat för den här mässan i år är ju innovativa eller smarta byggnationer. Vi kanske kan säga innovativa metoder om 2 år när det gäller kontrollapparaten så att säga. För det behövs, helt klart. Mm. Finns det fler frågor? Ja, Monica, du har en där. Ja, jag heter Jonas Sandahl. Jag blir lite förvirrad i den här debatten därför att man pratar mycket om ökade kontroller och man talar om fler poliser. Jag skulle vilja vända på det och säga, vem äger frågan i själva verket? Det är ju så här, vem ställer krav på de som är transportförare? Volymerna hos de fristående transportförarna har en oligopolliknande marknad. Och då skulle jag vilja... jag säger inte att jag har rätt, men jag vill gärna väcka frågan. Titta vem som styr i näringskedjan, i transportnäringen, och ställ krav där. Därför chauffören som man pratar om här som ska angripas med hjälp av poliser, han är en transportförare som är ofta ett fristående åkeri. Han styrs helt och hållet utav andra som har ställt reglerna, som äger transportlösningen, kanske från Europa upp till en kombiterminal här i Sverige. Där skulle jag vilja veta, vad gör man där? Det är alltså ett... Jag måste angripa det någonstans, inte den nedersta delen av näringskedjan, utan där uppe och ställ krav. Vem vill svara på den? Lasse kan börja. Ja, så vi har ju fått fram det här kravet på som vi kallar beställaransvar. Det är ungefär det som man inom byggsvängen kallar för huvudentreprenöransvar. Nämligen den som är högst upp i näringskedjan har också ansvar för att regler och lagar och kollektivavtal följs längre ner i kedjan. Och ska också kunna ställas till ansvar för det. Alltså ett beställaransvar som är klart och tydligt riktat mot beställaren.
Och då brukar jag liksom peka på Tommy och säga att det är dina gubbar hos, på speditörerna som beställaransvaret ska ligga hos. Sen givetvis är det stora godsägare som själva ordnar transport och då ligger beställaransvaret där. För det är precis som man säger här nere. Det är en enskild chaufför, det kan vara en åkeriägare och de är helt i händerna ofta på speditörerna, va? Och sen är det ju så också när man gör affärer, det vet ju alla ni som är här som gör business. Alltså alla måste få tjäna på det. Även en åkare ska få tjäna lite pengar på det. För att kunna investera i ny teknik, allt det som vi ser runt om oss här idag. Som är så viktigt för framtiden för den här branschen. Så alla måste få tjäna, man får inte utsuga några stycken, va? Och man kan inte tillåta social dumping i en bransch därför en annan bransch, exempelvis skogsindustrin, ska må bra. Det accepterar vi inte. Nej. Ändå vill du beskatta branschen med 4 miljarder. Jag vill beskatta... Nej, men vänta då. Vad är det 4 miljarder? Jag hoppas det blir 20 miljarder för fan. Jag pratar om vägslitageavgift som också är en konkurrensneutral åtgärd för att få in, för man får lika konkurrenser. Titta på våra vägar. Jag sa det innan de är slitna. Vad är det som sliter ner det? Det vet alla ni som står här. Det är trailertrafiken. Vem är det som kör trailertrafiken? Ja, det är de utländska transportörerna som utnyttjar speditörerna, billiga transporter. Jan, du hade en till. Jag vill bara lägga lite, något lite positivare då. Jag är positiv. Ja, jag vet, men syn på detta. Jag för personligen dialog med stora svenska företag och SSAB, stora skogsföretag. Och jag upplever ändå att här finns det en vilja att faktiskt ta en diskussion om just att ta ett ansvar för transporterna på ett annat sätt än det varit tidigare. Tittar man runt på stora Sverige, tänk på Stora Enso, fick jättemycket problem med hela sin CSR. De köpte in, ja, det här var långt bort i stan i och för sig, va? Men jag menar, ögonen öppnas på dem att de faktiskt måste ta ett eget ansvar. Och jag hoppas ju, jag tycker man kan se vissa tendenser till det. Och där tror jag finns en möjlighet, så jag delar den uppfattningen, absolut. Tommy, ser du det som ett bekymmer att dina speditörer skulle bli mer kunna ställas till svars för att det är ordning och reda i hela kedjan? Du kan få ett väldigt kort svar. Nej. Lasse och jag är egentligen tämligen rörande överens i den här frågan. Och det är ingen större hemlighet att Transportindustriförbundet har gått ut och sagt att ett beställaransvar ser inte vi som några konstigheter. Den finska modellen där den som så att säga, köper transporten antingen för egen del eller för annars räkning, han har ett visst ansvar. Och det är självklart att det är lättare eller det är kanske mer rimligare att det ansvaret hamnar på speditören än på en varuägare. Så där ser jag inga konstigheter. Det vi ska titta på det är så att säga, hur ska det här beställaransvaret ska vara utformat. Idag så är det utformat på den fysiska personen hos speditören som tecknar avtalet. Och det är samma sak där. Det är inte han så att säga, som bestämmer villkoren utan de kommer ju högerifrån. Företagsbot kanske vi pratar om istället. Det som är intressant här Ulrik, och det vet vi alla som står här uppe, Transportstyrelsen hade ju det här arbetet med att ta fram förslagen som bland annat ut med det här. Då var frågan om beställaransvar uppe på bordet. Transportindustriförbundet, Sveriges åkeriföretag, Transportarbetarförbundet, vi räckte alla upp handen och sa att vi tyckte det här var en bra idé. Ändå så såg inte Transportstyrelsen någon anledning att rekommendera ett införande av ett beställaransvar, vilket vi samtliga här ställde oss lite frågande till. Jag kan också flika in att EU-kommissionen är även de positiva till ett införande av beställaransvar. När man pratar om de nya cabotagereglerna så har man klart och tydligt sagt att man vill ha ett system av dual liability eller joint liability som man kallar det för där. Så jag tror att det kommer att komma förr eller senare. Jag tycker bara det är synd att inte vi låg lite i framkanten och såg till att det kom lite tidigare här. Ja, precis. En sista fråga nu. Samma man. Ja, jag vill bara säga en kommentar till det då återigen. Att jag tror inte kanske att det är varuägarna enbart. Men vem är det som kontrollerar att idag sitter filippinsk besättning i våra förarförledda lastbilar idag? Vem styr det? Ja, vem kan svara på det? Ja, det är ju i det här fallet Dino Trans-speditören. Men det viktigaste där med de här filippinska åkerna, det har inte skett något lagbrott i sig. Har man då ett tredje landstillstånd som det kallas så får ju de här filippinska åkarna åka på så att säga ett lättest tillstånd. Det vi ska titta på ett beställaransvar här är ju, vad är det för villkor, vad är det för löner, vad pratar vi kör- och vilotider, sådana här saker. De har rätt att sitta bakom hytten, bakom styrhytten, eller så att säga i förhytten bakom ratten, ja, men man ska hålla sig till villkoren. Vi hinner med en sista fråga. Rutger. Ja, jag heter Rutger Andersson, är från tidningen Trailer. Och jag undrar vad Lena Asplund tycker om att det idag är många chaufförer som utför godstransportarbete på svenska vägar.
och som kör långt under det svenska kollektivavtalet. Ja, är de anställda ett svenskt företag så givetvis så ska de ju ha svenska kollektivavtal. Men vi kan ju inte styra, skulle du, jag vänder på det, om vi har en svensk ingenjör som åker till Polen och jobbar för ett svenskt företag, tycker du han ska jobba på polska avtal då? Det är ju det handlar om. Svenska modellen gäller ju svenska företag. Göran. Den svenska modellen gäller ju i Sverige och sen så ska de som sen ska vi följa lagar och regler vi har här i Sverige. Jag har svarat på din fråga. Nu ser det ut som det gör idag, vi har det. Det är ju så ser det ut i EU. Och vi tänker inte ändra på det just nu. Jag kanske skulle kunna kort flika in lite saker. Det är som så här knöla till det lite, det finns något som heter utstationeringsdirektivet inom EU. Och utstationeringsdirektivet i alla korta drag är att en utländsk arbetsgivare som stationerar ut en utländsk arbetstagare i ett annat land. Vi säger att vi har en polsk företag som stationerar ut en polska för att jobba i Sverige. Då ska den polska arbetsgivaren, inte den svenska uppdragsgivaren, utan den polska arbetsgivaren ska se till att den polska arbetstagaren får den lagstadgade minimilönen i det landet han verkar. Det vill säga problemet är nu, vad är det då den lagstadgade minimilönen? Och den bollen... Lasse, varsågod. Ja, nej, men alltså det där med utstationeringsdirektivet, alltså, det förekommer inte i den här branschen. Det förekommer säkert i andra branscher, men inte i den här branschen. Utan här är det mer eller mindre vilda västern. Och när vi pratar om, vi har ingen minimilön i Sverige. Vi har kollektivavtal och det är precis det som är den svenska modellen. Och det har vi bekänt oss till och det håller vi oss till. Det är inte bara denna branschen, det är alla andra branscher. Och det kan man ju fundera lite grann på att i hela övriga Europa, i stort sett i övriga Europa, det är väl tre länder som inte har någon reglering, men där har man minimilöner, ja, som ligger på en viss nivå. Men inte i Sverige, där regleras det med kollektivavtalen. Och det är klart att där har vi som fackförening ett stort ansvar tillsammans med arbetsgivarna att följa de avtalen som vi tecknar tillsammans med, som vi tecknar med Biltrafikens arbetsgivarförbund. Och jag vet att det finns åkare va, som hyr in, det är bemanningsföretag, det är som jag brukar kalla falska egenföretagare och en tredje av skäl för att kunna vara med och konkurrera överhuvudtaget. Jag gillar inte det och vi gör allt vi kan för att hålla upp kollektivavtalet så att man som chaufför och anställd i åkerier också kan ha ett normalt inkomst så att säga. Och det är inga stora inkomster, de tjänar ganska dåligt att vara chaufför fast de gör ett fantastiskt bra jobb va. Men alltså det är avtalet som ska gälla och då menar jag på att det ska gälla för de som arbetar här. Sen har man problematiken med just om vi ser tillfälliga transporter, kabotagetransporter och allt det där. Va? Men alltså om man kommer in med stadigvarande verksamhet som vi pratade lite grann om det här kombidirektivet. Där menar vi på det är ett svenskt avtal som gäller även om det är ett utländskt företag. En sista kommentar. En fråga då. Tittar ni på den möjligheten tillsammans med arbetsgivaren om att allmängiltigt förklara kollektivavtalet? Ja, nu ser, det till lag. Nu ser jag ju att BIOs företrädare står här och de är inte så jävla angelägna på det. Men själv försöker vi göra det, va? Men vi är ju ett litet fattigt förbund så vi har ju bekymmer med det. Men vi försöker. Tack för svaret. Jag kan i alla fall säga att det är ett stort engagemang och av engagemanget att döma så har vi ett viktigt svenskt transportsystem att slå vakt om. Vår tid är ute. Jag tackar för att ni tog er tid att komma hit. Och vi ger panelen, höll på att säga, föredragarna här en applåd.